Hjärtligt välkomna till den här avslutande panel- och sammanfattande diskussion. Jag heter alltså Siv Boad på Etshus. Jag har inte varit så närvarande för att jag har haft en kurs på U10 under dagen, så jag har gått lite fram och tillbaka. Men jag kommer vara med från och med nu och imorgon. Hemskt trevligt att se er här, måste jag säga. Väldigt spännande. Det här är då ett forum för att liksom lyfta fram lite frågor som har varit aktuella under dagen. Vad det har väckt för intryck och tankar. Frågor som ni har att ställa till de som har presenterat. Vi sitter då i bokstavsordning i princip. Det är inte någon annan formell ordning. Men sen också det tredje temat är att tala om fortsättningen av det som startades områdesgruppen. Fortsättning, fördelar och nackdelar med ett nordisk chapter i Society of Psychotherapy Research. Så att frågan är, var vill ni börja? Först frågor som har väckts under dagen och frågor till de som har presenterat. Här finns en mikrofon. Någon vill säga här. Ja. Reflektioner, tankar? Är alla belåtna med allting? Inga frågor? Det kan jag inte tänka mig. Sätt igång oss. Sätt igång er. Ja. Vill du bli igångsatt på något särskilt sätt? Nej, men jag tänkte, jag hörde bara lite grann i morse med Susanne Lunds presentation. Hur det är att presentera utifrån så att säga randomized control trial och som jag förstod då ändå presentera en kombination av case studies och kvantitativa data. Det är en approach som då flera använder och jag tycker det är intressant som en infallsvinkel. Hur man problematiserar ett resultat. Men det är liksom bara en av många modeller. Och jag tänker vi får väl exempel på hur presenterar vi våra resultat. Det är en sån här faktor som jag tycker man har funderat på. Men det finns också andra. Ja, Imre, Johan, kan du gå med den här? Just innan lunch så har jag redan tagit upp det här när jag vill förmedla till alla att det vore bra och viktigt att använda sig av Sidney Blatts mycket spännande undersökning när det gäller att utvärdera terapi och dess effekter. Att det finns introverta och extroverta personer. Och psykoanalys passar för den ena typen av personligheter och inte för den andra. Så att det här skulle, som man börjar använda attachment typ i vår forskning, så skulle man också kunna rätthålla det här mycket spännande idén som Sidney Blatt har presenterat. Och bara lägga till ytterligare en sak att jag skulle gärna välja nyfikenheten som den viktigaste driften som människan före sexualitet. För att replikera på det direkt, för att jag tycker själv att det är väldigt spännande forskningsperspektiv det här att skilja upp mellan analytiska och introjektiva drag i personligheten och Sidney Blatts dimension. Och speciellt när det gäller kanske deprimerade patienter, så som han började, men inte bara. En av Sidney Blatts slutsatser var hur var det för introjektiva patienter så passar psykoanalys och för analytiska patienter, alltså de som är relationsorienterade, passar i psykoterapi bättre än psykoanalys. Jag har själv tittat på det i olika studier och det kommer i slutet på året en artikel som handlar om patienter i psykoanalys. Det var som jag var Alexander som jag har följt under många år. De kritiska och projektiva och visar att de båda grupperna beskriver liknande faktorer som hjälpande faktorer. De beskriver helt olika saker som hindrande faktorer. Och också deras analytiker gör samma sak. Så det är väldigt spännande. Och
och sen från JAP-projektet så gör vi just nu ett försök att gå tillbaka till gamla data, sortera patienter i de här två grupperna och titta på skillnader. Det är ett spännande projekt. Allt passar in. Alla är inte lika. Ja. Rolf, och så du bredvid. Vem är det som var först? Bra. Du sätter igång alldeles själv, kom. Kan du säga vad du heter och sen... Jag heter My Frankel. Jag tänkte, nu pratade om att olika terapier passar olika patienter, men jag tänker också på utveckling av psykoterapi och framförallt psykodynamisk terapi. För att i den här studien som vi fick höra om på morgonen så var det ju faktiskt så att de blev inte hjälpta i psykoanalytisk psykodynamisk terapi. De fick inte mindre ätstörningsbeteende. Och det är väl det allra viktigaste för en sån patient att inte ha det beteendet. Att slippa hetsätta. Så även om det är andra, att de blev hjälpta på andra sätt och fick mer förståelse för sin problematik, så tycker inte jag att det räcker. Utan i en sån här studie måste vi tänka, vad kan vi lägga till psykodynamisk terapi för att den ska fungera bättre? Ja, och det tänkte jag faktiskt att Susanne pekade på åtminstone 3 saker som man skulle kunna göra bättre. Inte sant? Alltså mera direktiva tekniker, mera fokus på symptom och vad det nu skrev, som jag redan har glömt förstås. Ja, var det så sant? Ja, ja, alltså det som slår mig med dessa tider av evidenskrav, det är ju att alltså alla är så väldigt upptagna av medelvärden och medelvärdeseffekter. Medan det mest intressanta med psykoterapi är att det är så enormt stor variation mellan olika fall. Alltså utfallet mellan olika patienter. Ärenden är så kolossalt stor. Och det mest intressanta frågan därför är ju egentligen vad är det som förklarar den där variationen. I vilken utsträckning beror det på olika terapeuter? Jag antar att precis likadant med handledning här. Att utfallet och resultatet av handledning är precis kanske nästan lika stor. Lika varierande som det är när det gäller terapi. Och därför tyckte jag det var väldigt intressant att Susanne fokuserade just på en skillnad mellan olika fall. Bara ett var ganska lyckat och så var det något som inte var så lyckat. Medan Per Einar och Helge, ni beskrev de här ungdomarna som om alla ungdomarna som hade gått till den här terapin var lika på något vis. Jag förstod inte riktigt. Det måste finnas någon variation där i hur de upplevde det. Men det blev aldrig riktigt klart för mig. Jag tyckte det var en illustration av den här motsättningen mellan någon sorts generaliserande beskrivningar och differentierande beskrivningar. Ja, det var bara en reflektion som Herr Einar? Ja, ska vi se. Til siste momentet. Først så påpeker vi en rekke forskjeller, også særlig i forhold til dette med selvavsløring eller self-disclosure fra pasientene, eller fra terapeutenes side. Men nå i denne presentasjonen så valgte vi å fokusere mest på noen felles tema, og så har de variasjoner innenfor seg. Så skrev jeg meg på for å kommentere på en annen sak også som har med Susannes presentasjon å gjøre, og det er på det at vi, eller mange steder så gjøres jo studier der vi sammenligner terapiformer slik som CBT og dynamisk psykoterapi som kan være spennende studier, absolutt, men som har den begrensningen at dynamisk psykoterapi og CBT også fremstilles som statiske størrelser. Altså, det er jo slik at disse terapiformene
er jo forhåpentligvis levende og i utvikling og i endring, og det er nettopp den typen studier vi så nå, nettopp kan bidra i den retningen der. Dynamisk psykoterapi trenger også å forandre seg. Kognitiv terapi trenger å forandre seg, og kanskje i hvert fall noe av punktene her kan handle om at visse pasienter krever mer symptomorienterte arbeidsmåter, uten at vi trenger nødvendigvis å henvise dem til en som driver CBT, men at den kan gjøre det selv som psykodynamiker også, og at CBT trenger å ta inn mer relasjonsorienterte perspektiver, og vi ser jo at begge deler skjer ute i verden. Men jeg tenker at det er jo neste steg igjen i forhold til å bare sammenligne terapiform. Susanne? Ja. Jamen, jeg er helt enig. Jeg har lige en kommentar først til dig dernede. At jeg er helt enig i, at det er meget vigtigt at blive fri for de symptomer. Fordi det er unge mennesker, hvor selve det, at symptomerne er der, vedligeholder en virkelig dårlig cirkel. Men jeg var ikke enig med dig i, at du sagde, at den psykodynamiske ikke hjalp på symptomerne. For det gjorde den jo. Den hjalp faktisk. Den hjalp ikke. Ja, men den kanske skulle kunna hjälpa mer. Ja, föräldrar. Ja. Det är det jag är inne på. Ja, men det er fordi du sagde, at det ikke hjælp. Ja, men det er jeg helt enig i. Men en anden ting, som jeg også synes kunne være spændende, og som jeg tror, at vi 3 gange i dag har hørt, at der ikke var forskel på terapierne. Altså også da du præsenterede, der var ikke forskel på CBT, der var ikke forskel på psykodynamisk, og var det integrativt, du sagde, når I lavede jeres studie, at det er som om, at vi ikke rigtig når frem til, hvad der egentlig er forskel på de forskellige terapier, og hvad de forskellige terapier kan bidrage med. Fordi jeg tror ikke, at det er ligegyldigt, om det er den ene eller den anden terapi. Og der synes jeg tit, vi når frem til, at der ikke er den store forskel på terapierne. Og vi har i hvert fald hørt det 3 gange i dag i forskellige sammenhænge, at man ikke kunne se forskellen. Så det synes jeg ville være et vigtigt område at komme mere i dybden med. Jag har ju inte hört hela dagen, men det som jag tänker då ändå är ju att det finns flera dimensioner som man kan titta på vilka skillnader som finns. Det är skillnader som vi vet i terapeuternas förhållningssätt. Även om de säger samma saker så handlar de faktiskt olika. Det finns också skillnader i relationer som byggs upp mellan terapeut och patient, och det finns skillnader i patientens sätt att svara. Så att de här skillnaderna måste kunna mätas eller beskrivas på olika sorters sätt. Jag tänker det är mycket en fråga om mätmetoder. Det är en fråga om hur man framställer de här sakerna på ett sätt som är begripligt för omvärlden, där man inte fastnar i sitt eget teoretiskt språk. Och det tänker jag är att jag håller med att det sker förändringar också internationellt, eller tydligare internationellt än i Sverige egentligen. Jag vet inte hur det ser ut i Norge, men i Sverige har vi den här polariseringen som ju inte finns utomlands på samma sätt. Så att jag vet inte vad ni säger om det här med likheterna. Har ni uppfattat att de här terapierna var ganska lika? Lika. Va? Lika. Lika. Det som du beskrev efter Perina och Helges som tonårsterapi. Jag förstod om Rolf att du sa att de uppfattas som ganska likartade ungdomarna från terapin. Ja, deras erfarenheter och upplevelser av de terapier de hade gått i framställdes som att det var, som Perina säger, fälles gemensamma upplevelser. Fast jag förstår att de är väldigt olika. Och då är min fråga, hur mycket är det en effekt av mätmetoder och hur mycket är det en effekt av reella skeenden i terapi? Att vi inte kan mäta de här sakerna ännu. Men det här var ju intervjuer. Videoinspelningar, okej. Ja. Så ja, jag ska bara kort kommentera på det. Att vi diskuterade lite i en paus här, jag och Strömman, så det är klart att det är de terapeuterna jobbar innenfor en setting som også kanskje gjør at de jobber likere enn de ellers ville gjort. Og så er det kanskje noe med ungdommenes behov også, som gjør at de blir påvirket den veien. Det vil jo være en veldig gunstig sak, men
Det är nog flera tolkningar av det. Har du sett det? Flera? Nu är det du där nere, Johan. Och sen Johannes. Helge också. Inte Johannes, men Helge. Jo, jag tänker på det här att man vill titta på skillnader. Det är viktigt att kunna mäta skillnader. Men det kanske kan vara lika viktigt att titta på likheter. Det som faktiskt de här patienterna säger då, att de har väldigt mycket liknande upplevelser av effekter av terapi, fast de har gått i olika terapiformer. Och det som att det är viktigt att uppmärksamma. Och det säger ju någonting om terapi i sig, alltså att man kan uppleva liknande effekter och erfarenheter fast man går i väldigt olika metoder. Att det är ju fynd i sig som jag tror är väldigt viktiga. Där är en du. Är du svara innan eller? Nej. Okej. Jag tänkte att jag blev knappt överraskad. Jag tyckte det var lite spännande idag med Ralle Fullberg som pratade om psykodynamiska terapier där man tog hänsyn till överföring respektive inte gjorde det. Och då blir den här tanken, vad är psykodynamisk terapi? Vad är grundpelarna? Och vi tar för givet att vi alla tänker på samma, kanske vår egen teknik eller förhållningssätt. Men det finns nog väldigt många olika psykodynamiska terapier. Men det var kul. Där var en du, hallå. Du. Och sen här. Jag Hamle Strömme. Jag hade lust att kommentera på det du snackar om att detta med rammene, hvor innflytelsesrike de är på hvordan vi driver terapi. Det tror jag är väldigt viktigt. Och jag syns att det är väldigt fint den måten dere har vist spännet i psykoterapiforskningen idag. Och det är viktigt både att fokusera på likheter och forskjeller. Så och då hade jag lust att gå lite in på detta Susanne, projektet ditt. Fordi det blev tatt opp her dette med symptomlindring. Og en gammel sånn hypotese som Freud har, er jo det at symptomer forflytter seg. Så jeg synes det kunne vært spennende å høre i forhold til kognitiv terapi. Hvordan har dere fulgt opp den? Har dere sett om symptomer har flyttet seg der, hvis det er bare fokus på symptomreduksjon? Om dere har noe undersøkt der? Også dette med at selve grunnforutsetningen for i hvert fall dynamisk terapi, og vi tenker på all terapi, er jo at du som pasient velger din terapeut. Og det gjør vi jo ikke i ditt prosjekt, og dermed så kommer man jo ut på bakbeina i første svingen. Så, Vill Helge gå in emellan? Nej, han är det. Nej, okej. Ja, men jeg er ganske enig med det sidste, du siger, at de vælger ikke selv deres terapeut, og det er jo en af begrænsningerne ved randomiserede forsøg, at det ligger i det design, at det gør man ikke. Altså det er en begrænsning ved det design. Den anden ting, så har vi ikke analyseret data endnu, om symptomet flytter sig, men det vil vi sandsynligvis kunne finde ud af, når vi har færdiganalyseret data. Vi har kun, som jeg sagde, så har vi ikke analyseret de kognitive final interviews endnu. Og det vil vi gøre fremover. Så havde jeg også lige en anden kommentar til noget, der blev sagt tidligere. Det med, at det var vigtigt at se på lighederne, og det var vigtigt at se på forskellen. Jeg er helt enig i det, men både bag ligheder og bag forskelle mellem terapeutiske retninger kan skjule sig noget helt femte. Der kan for eksempel skjule sig terapeutfaktoren, som kan udviske, så kan det se ud som om, at terapierne er lige, hvor det i virkeligheden handler om noget andet. Og terapeutfaktoren synes jeg også er et fantastisk vigtigt forskningsområde, og som ikke er særligt undersøgt. Johannes och sen Helge. Bara en kommentar till det siste, så är det ju ett funn att det är en stor varians mellan terapeuter när de gör randomiserade kliniska design. Och då är det ofta slik att bara 2-3 terapeuter i den ena gruppen som har extremt gode eller dåliga resultat kan stå för hela utfallet.
Og da er det jo spesielt når det rapporteres så i forskningslitteraturen som forskjell mellom metoder, mens en ikke oppgir eksplisitte slike ting som i seg selv, hvis du tar vekk de to som uteligger i materialet, så faller hele forskjellen bort. Slik at der har vi jo forskningsmessig en sånn utfordring til å våge å gå inn i den enkelte retning og se at de terapeuter som bedriver dette, faktisk driver med ganske forskjellige ting. Hannes? Jag tror neutralitetsprincipen är ett sån här central och ganska svår fråga i dynamisk terapi. Och det kan fungera på det viset att man är liksom hämmad att gå direkt på symptomen. Men jag tror att det är helt felaktigt att tänka att symptomen inte skulle vara viktiga i dynamisk terapi. Tänk bara på Freuds fallstudie Rotterdam. Det var ju helt centralt att Rotterdam blev fri av sina symptom. Men och sen hur fungerar, jag känner inte bra till kognitiv terapi, men att hur neutralitetsprincipen fungerar där, det måste också vara en neutralitetsprincip. Men jag tror att kognitiv approach är nog lättare när det gäller att gå direkt på patientens symptom. Att man inte har, liksom, man är inte så preoccupied av den här neutralitetsprincipen som man kanske är i det där dynamisk terapi. Men jag vet inte om hur mycket betydelse neutralitetsprincipen har i KBT. Och jag tycker att den centrala betydelsen den har i dynamisk terapi har inte kanske behandlats tillräckligt så att det har blivit liksom inte riktigt en tabu, men en tabu betydelse att hålla först neutraliteten och först sedan liksom, då blir det kanske inte så lätt en naturlig kontakt mellan terapeuten och patienten. Och det är Imre och sen Andrej. Jag ska återkomma till det imorgon, men jag vill bara mycket kort nämna att det planeras en forskning i Tyskland där man spelar in handledning, terapi och så vidare i början, mitten och slutet av behandlingen. Och tittar efter hur patienten reagerar på terapeutens interventioner och hur vidare befordras. Alltså jag tror att sådana mikroskopiska undersökningar borde följa med. Och oavsett om man bedriver kognitiv eller psykoanalys eller vilken terapi som helst. Men det är oerhört spännande att just se sammanhangen. Alltså hur har patienten uppfattat? Hur vidare befordras cerebral i handling och så vidare och så vidare. Så jag hoppas att som Umeå, varje rum på psykologiska institutioner är utrustat med videokameror. Och allt man gör är sen dokumenterat. Så det var en tanke som väcktes under den här diskussionen. Psykoterapiforskning är ett väldigt stort område egentligen. Det är så mångfacetterat och så komplicerade processer. Och varje studie handlar om konstant att begränsa sig och skära ut något. Bara för att ta ett exempel då, när vi gör förmätningar före behandlingen, då gör vi det när patienten söker hjälp. Men vi vet från några studier i alla fall att patienten förbättras i stor utsträckning efter att de har bestämt sig att söka hjälp, innan de har träffat någon. Och det missar vi alltid i psykoterapiforskning. Men jag vill säga med det här exemplet är att ett sätt för oss att studera psykoterapi att betrakta psykoterapi som behandlingen, ja, eller olika behandlingar. Ett annat sätt, och det tror jag att jag tog upp tidigare också, att utgå från hur patienten använder olika strategier för att hantera sina svårigheter och problem. Bland annat psykoterapi.
Och kanske inte bara en psykoterapi, kanske flera psykoterapier. Kanske då så att vissa patienter blir mycket mer hjälpta att påbörja symptominriktad behandling för att så småningom kunna fortsätta vidare i en annan form av liv. Eller tvärtom. Och vi vet från studier hur man följer upp patienterna efter psykoterapier och de som är missnöjda med terapi får så försöker nya behandlingar och nya behandlingsformer. Jag har 2 kommentarer. Först vad du säger, Ingrid. Jag kan berätta att här på detta universitet kommer också alla utrustas med videokamera och vi är på gång att planera ett projekt där vi precis försöker att videoinspela terapier, handledningssessioner och relatera de 2 med varandra för att kunna beskriva hur de olika processer påverkar varandra. En annan tanke jag skulle gärna diskutera, det står i samband med mitt intryck från dagens presentationer och den här otroligt stora heterogenitet av forskning som presenterades, intervjuforskning, randomiserad kontrollerade studier, neurofysiologisk forskning och så vidare. Och jag anser det som en styrka, som en stark sida från psykodynamisk orienterad forskning att ha den här mångfalden. Jag tror det finns en viktig utveckling som har börjat i Schweiz och börjat också en diskussion i Tyskland. Och det kretsar om den här frågan i samband med randomiserade kontrollerade studier och evidensbasering. Hur många manualiserade terapieformer kan egentligen en terapeut lära sig under livet? 3 stycken, 4 stycken. Och sen har man faktiskt legitimation att behandla en specifik del av den här patientklientel som passar i den här liten området som den här behandlingsvarianten har utvecklats. Men den kliniska verkligheten ser annorlunda ut. Vi har en massa patienter som inte passar in i den här enskilda terapivariant som är evidensbaserad. Så diskussionen går tillbaka till en fråga: vilka generella faktorer är det som är viktigt för att bli terapeut? Vilka generella behandlingsprinciper finns som gäller för de flesta psykoterapiformer? Och där anser jag, när man knyter ihop den här heterogeniteten och den här tendensen att gå bort från specialisering, då har vi ganska mycket att uppvisa. Frågan är bara hur vi presenterar den och hur vi kan tydliggöra att den här mångfalden finns. Så där har jag intresse att diskutera vidare. Nu är 2 talare anmälda, Johan och Gunnar. Frågan är om vi kan sen sätta aspekt för det och så fortsätta diskutera fortsättningen av det här nätverket, områdesgruppen eller chapter. Johan Westlund heter jag. Alltså, jag bara tänker på en sak, vi talar om forskning som att det var samma avnämare för forskningen. Alltså vem forskar egentligen? För jag ser ju att för att jag ska bli docent och professor, okej. Men det finns ju många andra syften med forskningen. Och ni har varit inne på det fallet, jag menar en av de viktigaste för att kunna undervisa om psykoterapi måste ju ändå att kunna beskriva fall och kunna göra på ett sådant sätt att folk faktiskt förstår vad det handlar om. Och så att jag tror att vi får börja fundera på mer för vem forskar. Eller? Gunnar, är det någon som vill säga något innan vi sätter streck för den här delen? Okej, Gunnar. Ja, jag tänker på vad är jag med det från den här dagen? Och då tänker jag på en intressant presentation här som Bo Wang och Andrei hade. Och där fördes ett nytt perspektiv på ett sätt in, och det inom vilken organisatorisk ram bedrivs den här terapin. Det kanske många gånger är viktigare än vilken terapi det är nästan. Om man spetsar till det lite. Men vi vet nog alla egentligen att den organisatoriska ramen är otroligt viktig. Men det är väldigt få som har försökt titta på det och systematiskt undersökt det. Det tycker jag ni var inne på en början till. Så det är ett väldigt viktigt perspektiv.
Helga. Det var en kort kommentar till detta, varför man forskar. Och då tänker jag att en forskar på det, men nysgjerrig på att finna något ut. Hvis en ikke er nysgjerrig på å finne ut av noen ting, så trenger en jo ikke forske. Og da har en jo et dilemma innenfor psykoterapiforskning, at hvis en forsker for å få bekreftet sine forestillinger, så blir det jo dårlig forskning. Så vil du tenke at da er det jo nettopp spennende slike funn som gjerne ikke stemmer alltid, som har fått et par av i dag, med det som en skulle forvente. Og så får en liksom tilpasse til det og stille nye spørsmål. Okej, men det finns säkert väldigt mycket mer att säga omkring forskning. För som flera av er sagt så händer det ganska mycket och Sverige har nu en mycket mer differentierad forskning kring psykoterapi än tidigare. Och med det vill jag gå över till den här frågan omkring fortsättningen av det här nätverket, hur tankarna ser ut hos er som kommit och de som har kollegor hemma. Hur ni tror att det här skulle kunna kunskapen, utvecklande forskning skulle kunna leva på ett bästa tänkbara sätt. Du gjorde en historisk exposé på Andrei. Vill du fortsätta? Jag vill bara komma tillbaka till några frågor som jag väckte där. Nämligen, är det så att vi vill helst åka på stora internationella konferenser? Eller är det bättre tankar än att bygga upp nätverk? Är det så att det är lättare för unga forskare att presentera på nationella konferenser? Det finns till exempel i Jyväskylä i Finland årlig psykoterapiforskningskonferens som samlar 150 ungefär finska forskare och studenter som talar finska med varandra. Hur ska vi göra om vi har ett nordiskt nätverk eller vi har bara lokala nätverk? De lokala nätverken är kanske bättre på att knyta ihop forskare och kliniker eller erfarna forskare och yngre forskare i början av sin karriär. Eller har vi något att vinna med gemensamt nordiskt nätverk? Ja, det är de frågorna som vi vill väcka. Om jag får lite fortsätta. Det var en mycket viktig punkt. Men i det här programmet, det hade varit både gamla och unga forskare med, och jag beundrat de unga forskarnas fina insatser här och tänkt att det också beror på handledarnas stöd. Så jag tror att det kan också komma unga forskare från Finland om seniorer kommer med och liksom supporterar vad man kan göra med. Men naturligtvis vi har vårt eget språk som inte passar ihop med det skandinaviska. Men om jag på samma gång säger andra saker som jag tänkte i det här sammanhanget. Jag har själv varit förklarad att inbjuden och jag har njutit av de här presentationerna jag hört och den mångsidighet som har varit här. Och jag tycker att det är mycket viktigt att det är ett mångsidigt program när det gäller nätverksbyggande. Och stämningen också, jag vet inte, det är att jag är finne som är blyg innerst inne mera än jag har njutit också av den öppna stämningen i diskussionen. Och beklagar lite att det inte är andra finnar som har varit med och hoppas att i fortsättningen det kommer flera säkert göra det. Till exempel Paul Knecht och hans viktiga projekt i Helsingfors psykoterapiprojekt. Och det är också, tycker jag, är viktigt att man kan framföra presentationer där allting är inte färdigt. Att man inte behöver ge slutliga svar på sina forskningsfrågor. Det också stöder det här stämningens öppenhet. Så att jag är tacksam och hoppas att det blir god fortsättning. Jeg vil også gerne tale
Nordic Chapter of the Society of Psychotherapy Research. Jeg synes, at det internationale selskab, det er nogle meget gode konferencer, de har, og det var også en rigtig god konference i Bern, men det er blevet meget stort. Jeg tror, der var 800 deltagere i år. Vi startede som et ret lille society, og der var en meget hyggelig stemning, men det er blevet meget stort. 20 parallelle sessioner. Ja. Og så er der også det specielle for os i Danmark, det er, at vores land er meget lille. Vi kan ikke samle 150 psykoterapiforskere til en lokal konference i Danmark. Så jeg tror nok, at og jeg har også fået besked hjemmefra fra flere psykoterapiforskere, og jeg kan se, at der også er et par, der ligger her, at vi i Danmark er interesseret i et Nordic Chapter. Og hvis man for eksempel også skulle gå i gang med at lave forskning, som inkluderer terapeutvariable, så ville det være vigtigt at gå på tværs af lande, for ikke at kunne identificere de enkelte terapeuter. Ja, det er jo absolutt, tenker jeg, nyttig med å ha hatt et nordisk forum her, og med at dette internasjonale forum blir veldig stort. Og jeg ser at når våre stipendiater, altså doktorgradskandidater, skal presentere der, så drukner de litt. Også i alle disse parallellsesjoner og i posterpresentasjoner, slik at det blir ganske lite diskusjon også, når en ung forsker kommer med sine ting i de sammenhengene der. Og i det hele tatt så det og jeg tror det kan styrke psykoterapiforskningen på de nordiske universitetene og ha et sånt type fellesforum også for oss som har drevet med forskning. Så absolutt positivt. Ja, flera synpunkter från olika. Det är ju flest så här från Sverige, men det är ju en del, några från Danmark, några från Norge. Finland är inte så väldigt representerat. Så det är en övervikt av svenskar och det ligger väl sakens natur som det här är i Sverige och Stockholm just nu. Men lite synpunkter från er andra. Vad tänker ni? Ja, Ulla? Jag funderar lite grann. Eller Ulla, kan du ta den själv? Jag funderar lite över den ekonomiska aspekten. Hur ska vi ha råd att åka till varandra och övernatta? Och jag vet att i Norge till exempel, jag arbetar inom det här området missbrukare beroende med psykiska lidelser. Och där har ju de bildat ett center som, alltså det är ju statligt organiserat och de har fått pengar, eller kommer att få pengar för att just försöka initiera ett nordiskt nätverk för forskning i det området. Och då kan man fundera över hur ska man bära sig åt för att hitta någon finansiär, så att säga. Är det någonting som man gemensamt skulle då kunna göra någon framstöt, så att säga, för det var ju funnits någon nordiskt råd förut, jag vet inte riktigt hur det ser ut just nu när det gäller det. Men det finns ju nordiska samarbetsorgan, så att säga. För att det är ju ibland, det skulle underlätta oerhört mycket att kunna nätverka om finansieringen underlättades. Och tidigare det här historiken som andra gjorde, där var det faktiskt så att vi fick pengar. De som satt, det kan ju berätta om sig, att det kom ju faktiskt pengar som bidrag till det. Och vi hade ju internationella forskare, alltså folk från USA, som då kunde bjudas in också när det gällde vissa forskningsområden. Så att det tycker jag är någonting som man skulle försöka undersöka. Hur de ekonomiska förutsättningarna ser ut för att kunna upprätthålla ett sånt här samarbete. Ja, fler Rolf? Vilka är det till Rolf? Alltså, jag är en styck organisationer. Men det som jag inte
särskilt sånt här charter. Det verkar som det går bra att anordna konferenser utan att ta charter. Idag till exempel. Men André, ville du säga något och sen Stefan? Ja, André. Kan du gentage, hvad du siger, Holm? Kan du gentage? Ja, alltså jag undrar vad är vinsten med att organisera ett nordiskt charter som då vars uppgift tydligen skulle vara att anordna konferenser med nordiska deltagare, eftersom vi redan nu utan att ha ett charter anordnat en nordisk konferens för psykoterapiforskning. Bara väldigt kort. Det är arbetsgruppen för psykoterapiforskning, alltså arvtagare till områdesgruppen som ordnar åtminstone hälften av den här konferensen tillsammans med nätverket för handledning och professionsutveckling. Så det finns en organisation eller nätverk. Man skulle kunna formalisera det här nätverket som områdesgrupp inom SPR, inte chapter. Chapter är mycket mer komplicerad historia. Så jag beklagar om jag själv har använt det här begreppet tidigare för tidigt. Det finns area groups, till exempel italiensk och flera andra. Och det skulle vi kunna göra i form av SPR. Nackdelen med detta, om jag ska börja med nackdelar, är att då är det konferenser för SPR-medlemmar som tillhör det här området. Vilket också kan vara exkluderande. Kanske kan vi bygga nätverk utanför SPR, utan den organisatoriska hjälpen som man kan få där. De bygga nordiskt nätverk oberoende av SPR. Det här behöver vi diskutera fram och tillbaka innan vi gör något. Men en aktuell fråga för oss är också, vad ska vi ha nästa konferens någonstans om ett år? Vi tar en fråga i taget. Vi fortsätter med det här först. Stefan. Ja, en anledning varför vi har fått pengar för den här konferensen var den här nätverksuppbyggande argument. Att sammanföra olika aktiviteter, att skaffa någon gemensam plattform. Och där anser jag det som en stor fördel av ett nätverk att ha någon kontinuitet mellan konferenser. Att det inte är någon punktuell grej var folk träffas och diskuteras, men jag anser det är en stor möjlighet att introducera, sammanställa pågående forskningsprojekt, byta ut data, frågor, ha någon newsletter eller någon form av aktivitet var en gruppsammanhang skaffas och var den här informationsutbyte och samarbetsmöjligheter styrkas mellan de tiderna när konferensen äger rum. Om det skulle vara under taket av SPA eller om det finns någon annan variant, där anser jag att kan vi diskutera öppet. Men det skulle jag bedöma som en stor fördel också att skaffa synergieffekter och sammanföra olika aktiviteter. Alltså jag tror en viktig aspekt i det här är att en sån här konferens ska vara inkluderande. En risk om man startar, tycker jag, ett chapter, om jag förstår inom SPR, så är det att bara några kan åka på den här konferensen. Inget hindrar att de som kan och är medlemmar åker på sådana här konferenser. Tvärtom, det är en väldigt fördel att vi har den här differentierade medlemskåren. Att några åker på konferenserna som tyvärr är lite i midsommar, vilket inte är så bra för svenskar. Men på något sätt så tycker jag att man kan hålla kvar att de som gör det skulle kunna rapportera en del och att man skulle kunna ha kontakt med en SPR på det sättet. Det går ju ganska bra. Men det viktiga, tänker jag, som fanns i det här som fråga områdesgruppen var att det fanns en kontinuitet, att det fanns en konferens som ordnades varje år. Och sen var den för folk som hade projekt in progress och att man kunde liksom diskutera även planeringsstadiet även när det kommit en bit och att folk lärde känna varandra, att det fanns den här nätverkstanken. Men det som finns, som André tog upp, är också att det innebär att det här ska vandra mellan universitetsorterna. Det hindrar ju inte att det kan vara mellan länderna, men att nu är det Stockholm, förra året var det väl i Linköping och dessförinnan var det i Stockholm också, Ersta. Men så att det här ska vara olika universitetsinstitutioner som är ansvariga värdar. Men så att säga, personer som kommer i Brom, det är lite kontinuitet, men att man ändå tar in yngre studerande
psykoterapiforskare, personer som är intresserade av forskning. Om jag fattade rätt, Susanne, så sa du också aktiva terapeuter. Där tror jag ju att det är viktigt att de som är terapeuter också är forskningsorienterade eller intresserade. Men jag kanske missförstod dig. Tror jag. Ja, okej, det gjorde jag. För jag tror att det är viktigt att det finns ett forskningsfokus i det här. Ja, klart. Bra, okej. Ja, andra funderingar? Öppet för reflektion. Ja. Jag har en fundering här. Det är hur ska ni locka till i den yngre generationen? Hur ska vi locka till oss? Den yngre generationen. Jag tror du. Nej, alltså, själv tror jag det gäller bara att fortsätta jobba och försöka locka alltså på olika sätt att göra det trevligt för yngre att göra sådana här presentationer. Alltså det finns ingen egen, men jag tror att ni måste göra det. Och inte minst att de yngre som också engagerar i orderna nästa konferens. Och det är inte bara seniorer som gör det. Alltså jag tror att det här med yngre generationer, har man bra program som man marknadsför väldigt, så tror jag folk kommer som är intresserade. Så får det bli vilka det blir, tänker jag. Och så småningom så kommer det in folk som jobbar med det. Men det är också frågan om att presentera och sprida information. Du spelar in det här, vilket jag tror är en intressant grej. Det tror jag första gången det spelas in lite systematiskt en sån här konferens. Men jag tänker också att det kommer att skrivas, det kommer att läggas ut på hemsidan. Så det handlar om information och sprida det här tänkandet på ett lite opretentiöst sätt. Det tror jag kan vara en viktig aspekt av det hela. Men jag tänker också kring att du tog upp Ulla vad det kostar att resa och sådär. Så lägger man det långt från så att säga större orter så blir det dyrare. Lägger man det i andra länder så är det klart att det blir så att säga det landets invånare som kommer i första hand. Men det tycker jag gör någonting, för det handlar om att vi växlar mellan länder och universitetsorter. Jag tänkte, du hade erfarenhet från Tyskland med fler studenter och det hade vi hoppats på här i Stockholm också, men det blev inte så av olika skäl. Det kan man säga att det fanns ett försök, men det blev lite kort på något sätt. Ja, tanken var att jag tröskar ganska lågt genom att göra det villigt att delta i konferensen. Vi gick runt med flera inbjudningar, men intresset var inte så som förväntat. Man kan ju börja med att kanske skilja mellan psykoterapinätverk och handledningsforskningssammanhang. Om vi nu ska prata om att få till yngre forskningsorienterade personer som är intresserade av det här och vill bidra med det här, så tror jag handledningsforskning, jag vet inte riktigt. För mig var det i alla fall någonting som ligger lite långt fram. Det kanske är relevant, men så det var i alla fall min första spontana reaktion. Ja, jag tror att du kan dela det med en del andra. Samtidigt så tycker jag att det var ganska bra att kombinera psykoterapiforskning med handledningsforskning, för att de hör ju faktiskt ihop. Jag tror som någon sa det här som innebär att det är ett led från psykoterapi till handledning till hur patienterna sen mår och till den institutionella ramen. Jag kan också tänka mig att man fokuserar på den organisatoriska kontexten i psykoterapeutiska sammanhang. Det är ganska viktigt vid vilken typ av institutioner bedrivs terapin, är det privat eller universitet eller psykiatriska kliniker, att det är ganska stora skillnader på de här, alltså det tillbud som patienterna erbjuds. Så att jag kan förstå vad du menar. Det här var en av de frågor som vi diskuterade. Var det här rätt eller inte? Så här var det ett litet försök. Men så tycker jag att ni har en fantastisk möjlighet. Ni har en fantastisk möjlighet nu, ni som har ansvar för den här arbetsgruppen. Ni har auktoriteter inom området från hela Norden här på plats idag. Och frågorna har varit uppe nu senast under den här diskussionen. Stora frågor kring hur utveckling ska vara och så vidare. Jag kan tänka mig att 90% minst av alla som sitter här har någon typ av dynamisk inriktning. Det är väldigt lite CBT-personer representerade plats, har jag fått en känsla av. Det kan man ju undra över varför det är så.
Men det finns ett forum för stora, övergripande, intressanta diskussioner där man har opinionsbildare på plats. Och det ska man använda, tror jag. Det är en jätteviktig del av det här. Och då tror jag att vi kommer alla människor som är intresserade. Om man faktiskt visar på att här har vi ett forum vi kan diskutera de här viktiga frågorna som alla går omkring och var dag och har liksom är aktuella. Det är aktuellt för dem. Den här diskussionen som fördes tidigare. Någon ytterligare fråga? Jag tycker det är viktigt att försöka ta upp och vi får diskutera. Vi har en sån här social samvaro om en liten stund. Så vi också ta upp de här frågorna. Björn? Ja, jag tror också att det vore väldigt trevligt och fruktbart att ha en nordisk samarbete. Jag håller med det alla säger att det behövs pengar. Inte minst för att folk ska kunna ägna arbetstid åt att arrangera konferenser. En stor skillnad med den här områdesgruppen var att vi hade en summa avsatt från dåvarande HSFR. Nu får man söka pengar och vi sökte på flera olika ställen. Flera institutioner gjorde stora ansatser. Så småningom fick vi pengar från FAS, Forskning om arbetsliv och samhälle. Alltså, och flera andra också vetenskapsrådet. Men det är ingalunda givet att det skulle få, vilket alltså hackar i organisationen. Och numera är det svårare att få pengar för en massa olika saker. Så att det gäller inte bara det här, utan det gäller generellt. Så att jag håller med dig, men jag tror att det här, vi får räkna med att det kommer inte att finnas så mycket pengar i det här. Utan vi får jobba på en lågbudgetbasis. Jag tror att vi däremot så att säga har vi gått 5:30 och det är dags för social samvaro.